Varmt välkomna tillbaka till Aktiedagen här i Stockholm. Vi fortsätter med nästa företag. Jag står här med Jan Nilsson och Karin Agerman från Combien. Varsågoda. Tack så mycket. Trevligt att vara här och få chansen att presentera bolaget igen. Vi kallar oss Combien 2.0 därför att det har hänt väldigt mycket med vårt bolag senaste halvåret. Vi ser oss själva som ett ledande genterapibolag. Vi har ett epilepsiprojekt i sen preklinisk fas som heter CG01. Vi har ett tidigare projekt, CGT2, inom en sällsynt sjukdom som kallas för lipodystrofi. Och vi har under åren nu som vi har jobbat med genterapi byggt mycket kunskap i vårt bolag. Och vi kan mycket om virusvektorer. Karin kan väldigt mycket om virusvektorer. Kommer att prata mer om det lite senare. Vi tittar mycket på och kan mycket om prekliniska studier. Jobbat mycket med tillverkning så att utveckla en GMP-klassad tillverkningsprocess. Uppskalning av det så att man går från små volym till stora. Naturligtvis ett strategiskt regulatoriskt arbete är viktigt för oss också. Det är en ganska ny grupp av läkemedel, genterapi. Och vi jobbar nu med den inledande kliniska prövningen också. Vi bor i Lund, vi har vårt säte där. Vi har en listning sedan 2015 och vi återfinns på Nasdaq First North Growth Market. Jag sa inledningsvis att det har hänt väldigt mycket med vårt bolag sista halvåret. Vi har levererat på vår plan och det som kanske viktigaste milstolparna vi har haft under den här perioden har varit det slutgiltiga valet av produktionsmetod för CG01. Och likaså att vi har det slutliga valet av vår tillverkare för att producera CG01. Fokus under hösten kommer att vara produktionen av material för tox- och biodistributionsstudierna som vi ska göra nästa år. Det kommer Karin återigen att prata lite mer om. Och för vårt lipodystrofiprojekt så är det att försöka identifiera läkemedelskandidaten. Det är alltså ett tidigare projekt. Vår vision på Combien är att erbjuda patienter som har drabbats av svåra livsförändrande sjukdomar möjlighet till ett bättre liv genom nyskapande genterapier. Och den affärsmodell vi har är att när det gäller diagnoser som är vanliga då ska vi ta produkterna fram till klinisk proof of concept. Det brukar ju vara då fas 1-studien slash 2. Och sen så ska vi söka ett samarbete med ett större bolag som kan hjälpa oss att ta det genom de sena kliniska faserna och sen marknadsföring. Vi tror att det sättet gynnar alla faktiskt, inte minst våra patienter. När det gäller smala diagnoser, typ vår CGT2, då kan vi tänka oss att ta hela vägen fram själva. Ja, några ord om genterapi. Det är ett väldigt spännande område inom läkemedelsindustrin. Jag har en liten anekdot. Jag var med i en genterapistudie 1998. Men det var oerhört tidigt. Och inte förrän för några år sedan kom de första läkemedlen ut som godkända läkemedel när det gäller genterapi. Och vad innebär egentligen genterapi? Det innebär att man kan ersätta en icke-fungerande gen med en fungerande sådan. Eller som i vårt fall när det gäller epilepsi, att vi kan ge kroppen ytterligare gener för att producera mer av en viss substans. Det ger också en möjlighet att vi kan bota sjukdomar faktiskt, istället för att bara lindra symptom. Och det finns exempel nu på att man kan få utomordentligt långvariga effekter av en enda behandling faktiskt när det gäller genterapi. Det gör också att vi kan öppna nya dörrar helt enkelt när det gäller att behandla sjukdomar. Sådana som betraktades som icke-behandlingsbara bara för några år sedan är nu möjliga att behandla. Så vi kan hjälpa patienter som har stått utan terapi överhuvudtaget förut. Det område som man tittar på mest just nu är, förutom CNS och där vi arbetar, är också hjärt-kärlsjukdomar och tumörområdet som är det mest heta. Och som jag sa, det är ett väldigt viktigt datum för oss. Det var i augusti för några år sedan, 2017, när FDA godkände det första läkemedlet som bygger på genterapi i USA.
Och nu har vi flera produkter som är godkända både i USA, Europa och inte minst i Kina. Så vår portfölj då. Jag har nu nämnt CG01, det är vårt epilepsiprojekt. Och CG2 är vårt projekt inom lipodystrofin. Och de är lite olika långt gångna. Tar vi CG01 så är den i sen preklinisk fas. Kommer tillbaka till det lite grann. Och CG2 är i tidig klinisk fas. Och vårt fokus är då att ta fram effektiva läkemedel med få biverkningar. Och det är också en sån här konsekvens av genterapin, att man kan behandla ett specifikt område i kroppen och på det sättet undvika att behandla hela kroppen. Och det gör ju att vi minskar risken för biverkningar. Vi ska försöka adressera, som jag sa, sjukdomar som idag saknar bra behandlingar. Och ytterst handlar ju allt om att vi ska förbättra patienternas livskvalitet. Och epilepsi då. Vi ska gå in på det som är det område som vi har kommit längst inom. Epilepsi är en sjukdom som drabbar en ganska stor andel av befolkningen. Mellan 0,6 och 0,8% av befolkningen är drabbad av epilepsi. Och vi kan kontrollera epilepsin, kontrollera anfallen hos ungefär 2 patienter av 3. Men det innebär att det finns en stor grupp patienter som inte är hjälpta av de läkemedel som idag finns på marknaden. Och de kallas då för läkemedelsresistenta. Och att ha en icke-kontrollerad epilepsi påverkar din livskvalitet på ett högst dramatiskt sätt. Jag tror att vi alla känner någon som känner någon eller har i direkt kontakt med någon som är drabbad av epilepsi. Och de här patienterna som inte är kontrollerade, de kan inte ha vissa typer av jobb. De kan inte köra bil, kanske inte kan cykla, de vill inte simma på djupt vatten. Och de, till och med om man har blivit nybliven förälder, så kanske man inte vågar lyfta upp sitt barn av rädsla för att tappa barnet. Så det är en klar påverkan. Och tittar vi så ändå på att försöka sätta siffror på, jag sa att det var en vanlig sjukdom. Och tittar vi i USA, Europa, de 5 största länderna, och i Japan, så 2016 så fanns det då lite knappt 6 miljoner epilepsipatienter. Och de tittar på högra sidan här, så ser ni olika typer av anfall. Och de som vi är intresserade av, det är de som har fokala anfall. Och vad innebär det då? Jo, det innebär att då startar anfallet i ett väldefinierat område i hjärnan. Det är alltid där det triggas igång. Det är de som vi är intresserade av, och vi är naturligtvis mest intresserade av de som är då läkemedelsresistenta också. Och om man då gör sin matematik här, så ser man att det är drygt 1 miljon patienter som har fokala anfall och som är läkemedelsresistenta i den här delen av världen. Och det är de i den gruppen vi kommer att söka våra patienter framförallt. Och vad är det vi försöker göra då när det gäller epilepsi? Jo, det här ska illustrera då 2 stycken hjärnceller som har en kontakt med varandra. Vi har väldigt många hjärnceller. En siffra som ofta nämns är att det är 100 miljarder celler i hjärnan ungefär, nervceller. Och varje cell pratar eller har kontakt med någonstans mellan 1000 och 10 000 andra nervceller. Så det är en ohygglig mängd kontakter celler emellan. Och det som är karakteristiskt då för en epilepsipatient är att det är för lätt att skicka signaler mellan cellerna. Och får man då en bov i dramat kan vara då att vi har för mycket glutamat som underlättar. Det gör det lättare att skicka signaler cellerna emellan. Om vi då får en koordinerad ökad aktivitet nervceller emellan, då riskerar vi att få ett epileptiskt anfall. Det blir helt enkelt en överbelastning. Och det vi kan göra då, det är att nu har vi den här patienten med den fokala epilepsin. Ni ser den här runda svarta ringen. Det ska illustrera. Och det här sitter den delen av hjärnan som triggar igång epilepsin. Då kan vi gå in med ett device, eller en nål, eller en kateter egentligen. Och så infekterar vi den volymen av hjärnan. De här nervcellerna då tar upp det lilla gröna som ni ser under hjärnan där. Det är viruset som då infekterar en cell, stoppar in sitt genetiska material, och efter 2 till 3 veckor så kommer de här cellerna nu att dels uttrycka en faktor som heter neuropeptid Y, som är en receptor. De kommer att ha fler sådana på sin yta, och de kommer att ha mycket mer av neuropeptid Y i sig. Och
det fina kråksången här är att den neuropeptiden den lagras i cellerna och när aktiviteten ökar, alltså vi riskerar att få ett epileptiskt anfall, då frigörs den, så binder den Y2-receptorn. Och en av de effekterna som man ser då det är att man minskar glutamatnivåerna. Och då minskar man risken, eller helt tar bort risken för att utveckla ett epileptiskt anfall. Då lämnar jag till Karin. Tackar, tackar, Jan. Och jag ska prata lite om produktionsplattformen vi har. De senaste 2 åren har vi haft stort fokus på vad som händer nu inom produktionsplattformen. Det är ett jättearbete att producera en genterapi väldigt olikt det man gör i små molekyler och mycket, mycket mer avancerat. Den består i stort av 3 delar. Det ena är att man behöver ett startmaterial för tillverkningen av sitt virus som vi ska stoppa in i patienterna. Det startmaterialet är i vårt fall plasmider och de behöver man göra på ett säkert sätt likadant hela tiden. Så en stor del av det här arbetet som vi har gjort under de här 2 åren har varit att producera en mastercellbank av plasmiderna. Så att vi lätt kan plocka ut en liten vial av det här och göra nya plasmidtillverkningar egentligen hela livstiden av vårt läkemedel. Vi har också signerat ett avtal nu med Cobra om plasmidtillverkning under GMP. Och vi har den här och förra veckan påbörjat tillverkningen av de här plasmiderna för GMP. Och det är de plasmiderna som vi kommer använda för att producera sen våran CG01 under GMP. En annan stor bit av att produktionen handlar om kvalitetskontroll av själva tillverkningen. Och då är det så att det finns massor av olika tekniker där man testar sin producerade virus i slutändan. Men en del av de här teknikerna, de är väldigt unika för vårt eget virus. Och de har vi nu utvecklat tillsammans med Cell and Gene Therapy Catapult i London. Och de är färdiga, de analytiska metoderna. Så vi är även klara och redo på kvalitetskontrollsidan för att kunna börja med själva produktionsmetoden för vårt CG01. Hittills så har vi använt en aderent produktionsmetod. Det betyder att i de cellerna som vi producerar, det vill säga fabriken som producerar vårt CG01, har vuxit på en platt yta. Det är inte speciellt skalbart när man behöver stora mängder virus. Så därför har vi under det här senaste halvåret utvärderat en metod som kallas för suspension. Det betyder att cellerna som vi producerar, det vill säga vår lilla fabrik, de flyter omkring i en vätska snarare än att de växer på en yta. Vi har utvärderat det och vi har hittat en bra leverantör som ger oss en bra produktionsmöjlighet av CG01. Och vi har också nu tecknat avtal med dem. Och det är den spanska tillverkaren Viralien. Vi gick ut med pressmeddelande för bara några veckor sedan att vi faktiskt har startat den första produktionen hos dem. Och det är det som vi kallar produktionen av den tekniska batchen. Det kan man kalla för generalrepetitionen inför GMP-produktionen. Så den här generalrepetitionen är för att testa att själva metoden fungerar och produktionen fungerar och att vi får till de mängder virus vi behöver. På den här produktionsbatchen som är gjord kommer vi också behöva göra väldigt stor kvalitetsanalys som vi har gjort de här assisterna för. Och det pågår så smått nu och kommer pågå fram till och med i vår. Då vi kommer att börja våra säkerhet- och biodistributionsstudier. Så var är vi nu då? Jo, under 2021 så gör vi de avslutande prekliniska studierna och utvecklingen av det. Vi kommer att utvärdera en device, det vill säga den som vi ska stoppa in i hjärnan på våra patienter för att få in viruset på rätt plats i hjärnan. Vi kommer också att titta på att optimera hur vi sätter in, får in viruset i hjärnan. Det vill säga att det sprider sig på rätt sätt, att det kommer till de rätta delarna i hjärnan. Precis i den mängden vi vill göra. Det kommer vi göra i studier under våren nästa år. Sen kommer vi påbörja de 2 studierna som är säkerhetsstudier och biodistributionsstudier. Och det är de 2 sista studierna som behöver göras innan vi kan ansöka om att få göra vår första kliniska studie. Och planen är att ansökan ska gå in i slutet av 2021, början av 2022, så att vi kan påbörja våra kliniska studier under 2022. Jag lämnar över till Jan igen. Tack, Karin. Nu fick ni på 3 minuter ungefär ett hårt och intensivt arbete som Karin har jobbat med i 2 år. Ja. Men det var en bra sammanfattning. Tack, Karin.
Vi har en väldigt stor marknadspotential för CG01. Vi nämnde förut att det är 5,7 miljoner patienter i den här delen av världen. De med fokala anfall och de som har en läkemedels... 63%. Och de övriga har vi med generaliserade eller oklassificerade anfall. Och tittar vi på de fokala då, så, och vi bara faktiskt tar de som kommer till varje år. Inte den här miljonen som redan fanns, utan bara de nya patienterna per år, så är det 47 000 ungefär. Och vi gör bedömningen då att vi skulle kunna ta om någonstans mellan 10-20% av dem skulle kunna vara kandidater för vår behandling. Och det skulle bli någonstans mellan 5 och 10 000 nästan per år. Och om vi då säger att vi har en terapikostnad för vår behandling på mellan 134 och 200 000 dollar. Vilket i genterapisammanhang är en ganska låg kostnad. Så skulle det innebära att vi på årsbasis skulle kunna sälja för mellan 750 miljoner dollar upp till 1,5 miljard dollar per år. Och då är det bara nytillskott av patienter. Vi har inte rört de här ännu som de facto redan finns där ute. Så att om vi ska försöka sammanfatta lite grann var vi står då. Så 2020, så, precis som Karin sa, så är produktionsplattformen klar. 2021 blir vårt fokus att vi ska göra de avslutande prekliniska studierna. Det är den här säkerhetsstudien och biodistributionsstudien som Karin pratade om. Och sen 2022, då räknar vi med att vi drar igång den första studien i människa. Och som sagt, marknaden är stor när det gäller det här läkemedlet. Kort om lipodystrofi. Det är ett tidigare projekt då. Det är en sällsynt sjukdom som karaktäriseras av att man har en avsaknad av normal fettvävnad. Och det gör att kroppen då väljer att lagra fett eller tvingas lagra fett på ovanliga ställen. Typ i vår bukspottkörtel, i vår lever etc. Det finns någonstans mellan 1000 och 2000 patienter i USA och Europa. Det gör att vi med stor sannolikhet så småningom kan ansöka och förhoppningsvis få då en särläkemedelsklassificering, eller orphan drug som vi säger på engelska. Det innebär då att det är lite annorlunda krav, lite mindre krav på ett sådant läkemedel än på ett traditionellt läkemedel. Och det gör också en prissättning väldigt intressant. Det finns idag inga godkända behandlingar för partiell lipodystrofi, som är den vanligaste diagnosen här. Och vi fortsätter just nu med vår prekliniska utveckling. Vi licensierade detta för 2019, var det va? Mm, stämmer. Ja. Och målet för det projektet är att vi ska ta fram den läkemedelskandidaten, som sagt var. När det gäller behandlingen så är det att vi ska målet att vi ska bryta den här cykeln av ansamling av fett i levern framför allt. För att får man mycket fett i levern, då får man massor med följdsjukdomar, typ väldigt högt blodtryck, väldigt höga blodfetter etc. Bästa resultatet för att åstadkomma detta är att vi samarbetar med de som vi licensierar från, som heter ett bolag som heter Lipigon, finns uppe i Umeå. De är jätteduktiga på det här med fettmetabolism. I somras så sökte vi också ett första patent för projektet i Storbritannien. Vi har en framtid, så finns det en potentiell möjlighet att utöka till andra metabola sjukdomar utav det här, om vi ser en god effekt inom lipodystrofi. Och vi kan också se väldigt tydliga synergier med CG01 i utvecklingsprocessen. Jag sa ut inledningsvis att vi betraktar oss som ett genterapibolag, och här kan vi dra nytta av den kompetensen vi har byggt under de här åren för att det ska gå snabbare och enklare med det här projektet. Och när jag säger vi då, de två översta personerna på vänstersidan har ni sett in på tv-skärmen just nu. Vi har en ny medarbetare nummer 3, Louise, som kommer in som Chief Financial Officer, eller vår finanschef. Hon började för en vecka sedan. Och sen har vi Annika Eriksson, som är senior projektledare och handtar framför allt lipodystrofiprojektet, men också bistår Karin med delar av CG01-projektet. På högersidan har ni vår styrelse som är relativt ny. Vi fick en ny styrelse i slutet på juni. Det finns mycket läkemedelskunnande kan jag säga i den styrelsen.
Jag går inte in på alla. Kapitalanskaffningen. Vi har haft en del frågor om finansiella situationer. Vi hade en företrädesemission i våras. Tillförde bolaget 26 miljoner ungefär för emissionskostnader. Vi gjorde också en riktad emission som gav oss ungefär 4 miljoner i april. Sen hade vi ett utfall av våra teckningsoptioner som man då fick när man köpte units i företrädesemissionen. De gav oss 17,5 miljoner ungefär för emissionskostnader i september. Sen gjorde vi också en riktad emission till Nyenburg Holding BV som är en holländsk life science-investerare som vi är jätteglada att vi fick in. De satsade 1,5 miljon euro i bolaget. De fick också en unit, så de har också en teknisk zon 5, ungefär som de som tecknade företrädesemissionen som har en teknisk zon 4. De kommer att frisättas nu i november och sen kan man då teckna andra halvan av november. Och skulle vi få in de optionerna, både TO4 och TO5, så handlar det om cirka 30-35 miljoner kronor i så fall. Kombien 2.0, hoppas ni har fått en bra bild av det. Ni kan följa oss, vad som händer, inte bara via pressreleaser, också via vår nyhetsbrev som heter Genvägen. Det får ni gärna prenumerera på vår hemsida. Och ni kan också följa oss på LinkedIn. Tack så mycket. Tack så mycket Jan och Karin. Påminna er där hemma att ni vill ställa frågor till Jan och Karin här, så befordrar jag dem. Men jag själv lite egna frågor. Jag tänkte ni får själva avgöra vem som vill svara på dem. Men jag tänkte produktionsplattformen, så det kanske blir du Karin. Ur ett aktieägarperspektiv, alltså hur kostsamt är det för Combien att sätta ihop en så här produktionsplattform? Det är ju ganska kostsamt om man jämför framförallt med små molekyler att sätta upp en sån här produktionsplattform. Och där hade vi det fantastiska att vi fick in Horizon 2020-pengarna 2018 som faktiskt täckte hela den utvecklingskostnaden. Så att vi har inte behövt att be våra aktieägare om pengar för just den biten. Så det är vi väldigt tacksamma för. Mm. Hur ser det ut framöver? Alltså ni har fått in, nu gjorde jag en liten snabb huvudräkning, kan det vara runt 50 miljoner redan i kapital. Alltså hur långt kommer det här räcka? Den får jag svara på. Ja, det är ju som så att vi står inför väldigt stora utgifter i form av det tekniska batchen som Karin pratade om. Vi ska också tillverka enligt GMP nästa år samtidigt som vi ska köra studien då i djur. Så vi är inne i en period som drar stora kostnader. Så är det. Mm. Efter om allting rullar på som man tänker sig, så kommer ni köra en studie i människa 2022. Hur går en sån här, är det svårt med patientrekrytering till en sån här studie? Jag kan få svara på den då. Ja, nej, det vet man ju aldrig. Nej. Det är alltid svårt att rekrytera patienter till kliniska studier. I covid-situationen som vi är nu så är det nästan till omöjligt. Men vi hoppas ju bara att 2022 att covid har lugnat ner sig så pass mycket att vi inte ska ha det problemet framför oss. Vi har kontakt med flera stycken olika kliniska sajter i Europa. Och det är väldigt många som är intresserade. Så vi har haft kontakt från läkare själva som har kontaktat oss för att de vill vara med. Och vi tror att vi kommer hitta den mängden patienter som vi behöver på en 2-3 sajt i Europa. Och att vi ska ta ungefär ett år att rekrytera in de patienterna. Precis enligt den planen som vi har lagt. Okej. Jag ser här att vi fått in frågor från tittare på webben. Vi kan börja med den. Hur ser ett eget ägande ut i bolaget? Ja, lite aktier. Det står ju stå på hemsidan, tycker jag. Cirka 500 000 aktier har jag. Ja. Och jag vet att i vår gamla styrelse hade vi flera stycken som var stora ägare i det här bolaget. Mm. Och vi har väl några nya i styrelsen som har tagit ägande i bolaget. Det är det. Jag går vidare här. CG01 är epilepsiprojektet. Jag förstod det som att vi fas 2 där, så söker ni samarbete. Hur går det arbetet till? Att hitta... Det är ett långsiktigt arbete. Att hitta en partner inom läkemedelssfären är inte någonting som man gör på en månad eller två. Utan det arbetet påbörjade vi för flera år sedan. Vi har varit ute och presenterat bolaget på olika partnering-events. Vi har direkt kontakt med ett stort antal, eller flera bolag. Om du tar
10-topplistan så är det flera av de bolagen på stora läkemedelsbolag som har varit inne i vårt erum och tittat på våra rapporter. Mm. Så vi har nu direkt kontakt med flera bolag som vi uppdaterar regelbundet var vi står. Sen ska vi ha stor respekt för att ett stort läkemedelsbolag, det är en stor organisation. Det är många som ska tycka till naturligtvis. Va? Men bara att vi har kommit igenom bruset och vi har direktkontakt med bra personer inom bolaget. Det är ett väldigt stort steg. Så jag känner mig trygg i att vi kommer att hitta en bra samarbetspartner när vi har lite data från människor. Vad letar ni speciellt hos en samarbetspartner? Ja, det är väl dels ska man säga, det som är fördelen med ett stort läkemedelsbolag, som jag ser det, det är att de har en närvaro överallt. Alltså får de ett godkänt läkemedel så kan de lansera det i hela världen samtidigt. Det kan vi som litet bolag aldrig göra. Så måste vi pick and choose, ta något land och gå ut med. Så det är det jag menar när jag sa förut att jag tror att det är det som gynnar patienterna bäst. Att vi hittar ett stort starkt läkemedelsbolag som kan ta det här direkt efter att man har fått ett marknadsgodkännande till att lansera i många länder. Sen är det klart att det finns mycket kunnande som vi kan nyttja i ett stort läkemedelsbolag. Och inte minst finansiella resurser, naturligtvis. Mm. Apropå finansiella, det är mycket frågor kring just det från de som tittar. Vi kan dra så här, hur ser den finansiella situationen ut? Räcker pengarna för en fas 2A? Och vad tror ni det kommer finnas i kassan i slutet av 2021? Det är ju sådana här frågor som jag inte kan svara på. Det skulle vara information som är mar i så fall. Så att jag får ducka på dem lite grann. Men vi har fått in mycket pengar i år. Jag hoppas och tror att vi får in optionerna i november. Men sen är det som sagt att vi går in i en kapitalintensiv period. Så att vi kommer att behöva. Jag tänker snabbt gå in lite på det andra projektet, CG02. Det är en orphan drug, som jag förstod rätt, ja. Det är inte det, men vi bedömer att vi kan få det. Ja. Exakt. Ja. Och då förstod det sig som att ni skulle kunna tänka att ta det hela vägen. Varför väljer man, kan ni bara förklara för oss skillnaden för att ta det hela vägen och vad får man ge upp om man till exempel, som ni då i CG0 inte kommer ta det hela vägen? Nej. Vad är fördelar och nackdelar med det här? Jag tror ytterst en av drivkrafterna för oss som jobbar i medicin är att vi vill göra livet enklare för patienter. Va? Och när det gäller särläkemedel då, så kanske det är 10-talet, 15-talet kliniker i Sverige i Europa som vi måste ha kontakt med. Därför att de här patienterna är så väldigt ovanliga så de hanteras ofta utav väldigt specifika, på väldigt specifika ställen i länderna. Va? Och då behöver man inte ha en jätteorganisation. Då kan man med en ganska liten organisation träffa de här key opinion leaders, få kontakt med de här klinikerna och på det sättet nå ut till alla patienter. Så att då behöver man inte ha den här stora närvaron som jag sa förut, som det, när det gäller en vanlig diagnos. Och det är klart att då bygger vi ytterligare värde för våra aktieägare om vi kan göra det, om vi går hela vägen själva. Okay. Gå tillbaka till CG01, fått en ny tittarfråga här nu. Och hur står sig då ett projekt mot så kallad epilepsikirurgi? Det vet vi inte i dagsläget. Det är korrekt. Det är ingen som har gjort den jämförelsen. Nej. Man kan ju säga så här att epilepsikirurgi, det är alltså det sista steget som man ofta använder då för de här patienterna som har väldigt besvärlig epilepsi som inte blir hjälpt av något annat. Vi gör ett 40-50-tal av sådana operationer i Sverige per år. Man gör ett par tusen i USA per år. Vi räknar med att någonstans 3000 gör man i Europa. Vi har ingen exakt siffra på det, men det är en uppskattning. Och man har bra resultat med epilepsikirurgi. Någonstans 60-70-80% av patienterna blir faktiskt anfallsfria. Då ska man komma ihåg att de står fortfarande då på antiepileptiska läkemedel efter det. Så att det är kirurgin plus deras läkemedel som gör att du får så bra resultat. Va? Och så det är ett väldigt bra resultat för svårt sjuka patienter. Om vi kommer dit upp, det vet vi inte. Vi kommer på sikt att kunna göra den jämförelsen. Då får vi se. Men det som är viktigt att tänka på är att inte alla patienter kan få och genomgå kirurgi. Nej. Och de patienterna kommer vi att kunna adressera. Mm. Så det finns ett stort antal patienter som inte i dagsläget ens har en behandling via kirurgi. Då. Mm. Och där står vi oss mycket bättre än kirurgi. Mm. Eftersom det är noll då. Eftersom det är noll, precis. Och det får bli de avslutande åren. Mm. Tyvärr, det var all tid vi hade. Ja.